You get a good framing? Ja. Okay. Just tell me when to go. Hallå allihop, jag står här i studion till intervju- och talkshow-programmet 100%. Och kolla vem jag har med mig idag. Jag heter Parisa Liljestrand och jag är 100% kulturminister. Där ser ni, därför ska ni kolla in på 100% ikväll.